går och välkomna till min YouTube-kanal. Det är jag som är Carven och idag så ska vi äntligen återigen spela GTA 5 tillsammans med Göran. Ni har ju tjatat om att jag ska spela med Göran igen. Ni skriver på Snapchat, ni skriver på Instagram, ni skriver i kommentarerna så bara hallå, där kommer nya Göran-videon egentligen. Från hemlös till miljonär. Det här är typ femte avsnittet tror jag. Jag har en spellista också, om ni har missat de tidigare videorna, så kolla in allihopa. Det skulle jag verkligen uppskatta. Just det, snap och på Snapchat, Carver Official på Instagram, om ni vill lägga till med det här och följa mig. Det får man jättegärna göra. Och ja, jag svarar på alla meddelanden om ni skriver till mig. Ja, det gör jag. Det vi ska göra idag i alla fall är att börja spela på hjulet här, för ni ser, man kan vinna den här bilen. Göran kan vinna den här bilen om han har tur. Sån tur lär han inte ha, men han kan göra det. Och om han inte vinner bilen, då kommer vi köpa en bil idag, så kommer han pimpa den. Det har ju varit en del pimpvideo på kanalen senaste veckan, men jag tänker så här, Göran måste ju ha sin bil. Han måste ju det. Vi har bara, Göran har bara 20 000, men han har ju råd med någonting billigt i alla fall. Det har han faktiskt. Så vi får se vad Göran vinner. 1, 2, 3. Alltså det där tricket funkar ibland och ibland inte. Att räkna till 3 eller till 4 eller fan det alla ser olika. Och alltså det var ju ganska nära då. Och jäkla 40 000. Alltså Göran har sån jäkla tur. 40 000 vann han. Alltså hörni, hur tur har den här fulingen? Vinner 40 000 bara sådär, som ingenting, när han måste köpa en ny bil. Alltså va? Eller en ny bil, sin första bil någonsin är det ju till och med. Och de här som är gratis kommer vi ignorera, för det känns lite fuskigt. Så då tänkte jag så här, ja, en moppe, visst, ja, visst. Men ja, nej, han ska fan ha en bil, det ska han. Speciellt nu när han har 40 000. Eller 40 000, 60 000 bil till med. Och den bil jag har kollat in, eller sett ut, som även några av er har kommenterat tidigare är, vart är den nu då? Här, Carnifuto, jag tror det är den som några av er har rekommenderat. Och jag tror vi köper den. Alltså det är bara 9000 spänn, så det är ju skitbilligt. Och ja, just det, jag behövde inte välja garage. Jag tänkte bara, varför får jag inte välja garage för? Det är ju för att Göran har bara ett garage. Det kan vara därför. Vi får väl spela på de här medans Göran väntar. Och hallå, får jag? När bilen väl kommer så ska vi åka och pimpa den och testköra den lite grann. Vill ni se mer av från hemlös till miljonär, glöm inte bort att trycka på tummen upp för tusan. Det är viktigt. Så jag vet att ni vill se mer. Ja, Göran kommer sitta här en liten stund och spela bort sina pengar. Det är ju så man gör om man är fattig, vet ni. Så fort det kommer in lite pengar, då spelar man bort det direkt bara sådär, vet ni. Ja, där ni ser. Han vann fan 50 marker. Vad heter det? Chips i spelet heter det. Is that you last? Alltså, va? Kan man? Ja, man kan sitta i first person. Det är ju fan coolt ändå. Men vilka små odds det var på den här. Alltså, man bettar väldigt lite pengar. Den här var ingen roligare. Den här maskinen. Det är för lite pengar på den här. Eller ja, han vinner ju ändå inte i och för sig. Så det är kanske lika bra. Den där är lika lite på, vad tror jag? Ja, det är inte det. Här då, kan man vinna mer på dig? Vi testar. Maxbet. Nej, det var fan lika. Finns det ingen så här halvdyr typ? Du då? Have a stab. Ja, nu 500. Nu jävlar snackar vi här. Kom igen, Göran. Ja, men Göran, hallå, du ska ju vinna, inte förlora. Kom igen nu, Göran. Du kan ta hem det här. Nej. Snart är pengarna slut, nej. Nej, nu då Göran, kom igen. Nej. Nej, okej, okay. Göran fick slut på sina pengar direkt han här som han fick. Han fick ju det här bonus, eller så här visitors bonus, då får man 1000 chips. Det är ett litet tips hörni. Varje dag kan du gå in hit och hämta 1000 chips, helt gratis. Det är inte mycket pengar, men det är i alla fall någonting om man inte har några pengar alls. Så är det alltid någonting. Nu har faktiskt våran Red Futo har faktiskt kommit fram, ska jag säga. Och då kan vi göra så här. Vi kan faktiskt ringa våra mekaniker. Fördelen med att spela på Göran istället för mitt vanliga konto är att listan är så mycket kortare och snabbare liksom. Fan vad kul, det ska Göran få testa sin bil för första gången. Fan vad han blir sönderspammad med sms också. Från massa... Vänta, this is Lester Crest. Meet me at Mirror Park. Ja, det måste vi göra sen också.
Det måste vi lätt göra. Nu har bilen kommit där, nice. Den ska vi ta och hämta. Det är lite kul att Göran tycker om e-kola så mycket. För att jag tycker väldigt mycket om vanlig kola, säger ni? Ja. Coca-Cola dricker jag väldigt mycket. Och ni som ser den här videon klockan 6 på morgonen nu. Det är inte så tid för mig, hela varje. Det vore fan illa om man dricker cola klockan 6 på morgonen. Det är ju säkert folk som gör, men... Oh, här har vi skönheten! Kolla! Kolla vad vacker den är! Alltså det här för 9000, det är ju... Alltså så här, jag hade ju lätt köpt den här i verkligheten och den kostar 9000. Eller ja, det är ju dollar så det blir ju mer pengar ändå egentligen, men... Då åker vi till vårat sprayställe här. Får vi se om Göran tar sig dit alltså. Så jag snackade förut, alltså jag tror inte Göran har körkort. Alltså ett riktigt körkort, men han kör ju ändå inte som man ska. Så jag vet inte om det hade spelat någon större roll ärligt talat. Så här för han... uppenbarligen vet han ju hur man framför ett fordon. Men han gör det inte så jättesäkert alla gånger. Det är ju det va. Men det är ju så här, ja visst. Du skulle behöva ett körkort Göran, det skulle du. Men du kommer ändå inte köra lagligt, så jag tror inte polisen bryr sig så mycket. Eller ja, polisen bryr sig inte så mycket om folk som kör som galningar överhuvudtaget i det här spelet. Så jag vet inte om det spelar någon roll. Enda gången de bryr sig av att man kör illa, det är om man krockar in i dem i polisen. Krockar i någon annan, då bryr de sig inte ett skit. Det är faktiskt väldigt lustigt. Göran, kör inte sönder bilen det första du gör nu. Nu ska vi in här och kolla hur mycket man kan pimpa den här. Nu, okej, okay, han krockade. Det var ju bra jobbat där Göran, bra jobbat. Okej, okay, det här är så sportklassen, det är bra att veta. Okej, okay, då ska vi se här. Får börja med reparera då. Okej, okay, vi kan inte lägga någon armor för att det måste vara minst rank 10 för att ha den lägsta. Okej. Okay. Brakes. De är också låsta. Level 12. Bumpers, front bumper. Ja, men de är också låsta! Rank 6. En rank ifrån. Vi är rank 5 på Göran alltså. Nej. Ja, men, åh, vad kul det. Det var kul att... Vad kul att pimpa. Göran, vad gör du? Åh, här! Kolla, det enda som händer är att foto försvinner. Det vill man ju ha där ju. Man vill ju ha foto. Ja, vi får köra karbonhud bara för att någonting ska hända. Ja, jag tror vi får ta typ... Åh, det gick ju hälften av alla pengar alltså. Alltså, jag får inte... Åh, här kan man. Okej, okay. Göran kan alltså ha neonljus. Det kan han faktiskt, men det är så jävla dyrt. 30 000, det har vi inte ens råd med. Så där kanske vi får lov att hoppa över istället. Livery! Okej, okay, alltså jag känner Göran är ju den snubben som vill att hans bil ska se cool ut när den egentligen inte alls är cool. Det här är ju verkligen någonting för Göran. Jag tror att min video blir demonetized om jag använder den där också. Det tänker jag inte göra. Den här var ju fan fet. Det var den ju. Den här också, den var ju riktigt häftig. Den här gula gillar jag också. Det här gula, det passar ju Göran för att han kör ju sin gula frisyr också. Plåten kan vi köra svart för det är coolt. Respray, primary, classic. Då ska vi se. Då kan vi inte köra... Då kan vi inte köra... Gult där, då måste vi ha något annat. Alltså man tänker typ svart. Eller rött som det var innan. Det röda var faktiskt ganska coolt. Var det inte det? Secondary då? Ja, secondary var där framme. Aha! Hur ser gul ut där då? Race yellow. Alltså var inte det där ganska fett på en Göran-bil? Där... Nej! Fan! Pengarna är slut! Pengarna är slut hörni! Roll cage, det måste ju en Göran-bil ha. Roof kan vi ändå inte lägga på. Cell, vad får vi? Ja, men 30 000, nice. Skirts kan vi ändå inte ha. Spoiler. Det kan vi ha. Men jag har inte råd. Jag har inte råd. Fan, spoiler vill man ju ha alltså. Det vill man ju.
Turbo, kan vi inte ha wheels? Där kan man ändra lite. Men det har inte Göran råd med. Alltså, han har inte råd med det. Alltså ni ser. Det lilla vi hade råd med. Alltså så här. Vi är klara. Vi är redan klara här alltså. Det var ju väldigt tur för Görans skull att bilen, vad heter det? Nej, inte bilen, att Göran fick de där 40 000. Annars hade han inte kunnat gjort ett skit med bilen. Alltså, nu måste vi ju gå ut och kolla in den alltså. Kolla här. Den blev ju riktigt fet. Jag tror Göran är riktigt nöjd med den här. Det tror jag verkligen. Det där med karbon under det här gula på motorhuven. Det kanske var lite misstag, det kanske det var. Men ni ser ju. Alltså vi måste ju fixa neonljus under det sen. Vi måste ju fixa en vinge. Bakvinge. Och tona rutorna lite så här. Alltså det blev fan fet. Det blev den ändå. Jag är riktigt nöjd. Skriv en kommentar vad ni tycker. Göran är riktigt nöjd. Jag är nöjd. Ni är nöjda. Alltså det här blir ju fan riktigt bra ändå. Nu är det väldigt mörkt här i världen. För klockan är 2 på natten. Det är ju så här. Jag vet inte om jag sagt det innan. Men Göran är ju lite av en nattuggla. Så det är klart att han ska vara uppe om nätterna. Okej, jag får se hur mycket den här egentligen pallar i uppförsbacke. Göran, kör som folk. Nej, den här bilen, den var ju inte så jättesnabb. Men vi har ingen transmission, vi har ingen så här uppdaterad motor, vi har ingen turbo på den. Så den kan säkert bli snabbare, det skulle jag väl tro. Men den är ju alldeles långsam nu. Nej, alldeles långsam. Nu vet jag inte riktigt var Göran är på väg, om jag ska vara ärlig. För han har inte sagt till mig. Men jag vet inte om han bara ska sladda runt med bilen och testa. Jag har ingen aning. Okej, vi stannar här tydligen. Ja, men Göran! Du håller pusha på folk, vad gör du? Ja, jag tror inte det är parkeringsplats, men visst, stå där då. Jaha, okej. Okay. Ska han handla eller vadå? Ja, e-kolla. Ja, såklart han ska e-kolla att jag inte tänkte på det. Det är ju obvious. Köpa lite snacks också. Ja, inte lite snacks. Han skulle ha mycket han. Har han ens råd med det här? Ja, det har han faktiskt. Han har ju fått $500. Då har man råd med grejer. Då har man råd med grejer. PS and QS. Ja, det här är ju... Göran, varför drar du upp din yxa? Oj. Vad gör du, Göran? Ja, men alltså Göran, har inte vi gjort det här förut? Varför ska du alltid dra upp din yxa och förstöra? Vi hade ju en så trevlig stund idag. Hade vi inte det? Då ska vi förstöra hans cornflakes också. Ja, den där snubben i kassan är ju riktigt långsam också. Ja, men vad gör du nu då, Göran? Vad gör du? Åh, Göran, du är galen! Ja, men Göran, spring istället, spring till bilen. Ja, spring för fan. Alltså, vad gör han? Och så hade han lämnat, oj. Alltså, det här hade inte han sagt till mig, det kan jag lova. Det här är inte bra. Jag tror att han fick lite, smak för bilpimpning och sånt där nu. Alltså, jag tror det kan vara det. För att nu måste han ju ha pengar till att fixa en bil. Nu måste han ju ha pengarna. Och då, första han gör är att gå till närmsta så här snabb pressbyråbutik och börja råna. Och så var det, ska han hugga ner snubben också. Fattar att det var... Åh nej! Nu är Görans bil trasig här. Men Göran, det är lugnt Göran, det är GTA, så din bil kommer att klara sig, jag lovar. Den kommer klara sig. Det gör ingenting att motorhuven lossnar, vi fixar det sen. Det fixar sig, jag lovar. Så du behöver inte... Nej men Göran, du behöver inte bara... Nej, vad händer nu? Och så ringer Lester mitt i allt. Det där var ju... Ja, det där är ju högst opassande. På alla sätt. Ja. Den här bilen kan ju knappt... Den kan knappt svänga runt ett varv. Hur är det? Åh, nej. Okej, framtida investering till den här bilen om det går. Bulletproof tires. Det känns ju som ett måste i framtiden. Åh, nej. Åh! Okej, det där hade varit snyggt om det inte var för att stå bilen parkerad där. Ah. Göran, hur har du tänkt komma undan de här? Hur har han tänkt det? Kan man liksom...
Får jag ens upp det här? Verkar inte så. Oh! Ja, skitsamma. Åh nej! Oh! Alltså hörni, det här är inte bra. Så det här är inte bra för Göran. Han kommer ju sova hela dagen. Han kommer ju sova hela dagen. Alltså det kommer... Shoot that mag. Så säger man väl inte till en man i sina bästa år. Det är ju fruktansvärt otrevligt. Kan han åka in här nu? Nej. Can't access garage while want to... Ah! Varför har han så många poliser efter sig? Han hugger bara igen en person. Är det så farligt verkligen? Är det så farligt? En person hit och dit gör väl inte så mycket. Åh nej. Åh nej, fly från polisen i den här bilen. Nej, verkligen. Lättare sagt än gjort. Alltså det här kommer inte gå. Göran, jag tror att vi har köpt fel bilar. Åh nej. Åh nej. Han ska ut på motorvägen också. Och ska han åka åt fel håll. Det här är ju farligt på en ny nivå nu. Det här är farligt på en ny nivå. Bra, bra, bra. Gasa nu, gasa nu. Åh nej, polisen efter oss. No shit. Vad fan? Okej, Göran, du. Oh. Jag vet inte om Göran hittar den här tunneln nu av misstag. Eller om det här är någonting jag kände till sig tidigare. Jag har faktiskt ingen aning. Göran, kommer vi verkligen komma ut härifrån nu? Åh nej! Åh! Eller är vi fast här? Alltså du ser Göran, jag tror inte det här är bästa sättet att tjäna pengar på. Att gå till en snubbe och sno $1,000. Alltså det här kommer vi inte komma långt på. Bara lamporna under bilen, neonljuset här, kostar ju fan 30 000. Det här kommer ju aldrig gå. Om vi stannar lite här och så kanske de lugnar ner sig. Vem vet? Ja, hörni. Det här var våran... Ja, där försvann polisen också. Här är Görans nya bil. Ni får jättegärna skriva en kommentar vad ni tycker om bilen. Så blir Göran skitglad, tror jag. Alltså... Just nu ser jag, den har ju sett bättre dagar, det har den ju. Men ni såg innan ungefär hur den såg. Oj, jäklar. Vänta, va? En av 100 figures collected, action figures. Jag gick på en av misstag. Låg den här? What? Ja, men ni ser ju bilen. Oh, rank up. Yes, rank 6. Du kan göra och köpa en grej där. Jag kommer inte ihåg vad det var, men det var någon grej som var rank 6 för att låsa upp. Kolla den här bucklan alltså. Kolla den här bucklan. Ja, Göran, du behöver inte vara ledsen. Vi kommer fixa det här, jag lovar. Ja, jag ser. Men hörni, tack så sjukt mycket för att ni kollade på den här videon. Som sagt, skriv en kommentar vad ni tycker om Görans nya åk här. Blev den snygg? Blev den ful? Vad borde han köpa en härnäst egentligen? Borde han köpa en till bil? Borde han köpa en motorcykel? Samla pengar till en lägenhet? Vad vet jag? Skriv en kommentar om det. Så får ni ha bra, som jag sa. Och så får ni jättegärna prenumerera på min YouTube-kanal om ni inte redan är prenumeranter. Annars får ni gärna fortsätta prenumerera bara. Alltså kan folk sluta? Ha det skitbra nu, så hörs vi förhoppningsvis i nästa video. Ha det gött. Hej då. Hej då.